tiden 40. Då hade kriget brakat loss. Och då hade jag bytt jobb. Då var jag på ett företag som heter Baltic som gjorde verktyg. Och det var en lärare jag hade just i maskinritning på skolan som erbjöd mig att jag skulle komma dit. Men jag var lite intresserad av flyg redan då. Så jag fick tag i någon som hade Allers. Och det hade Olén och Holm, hade utlyst en teorikurs i flyg. Och han ställde sig som en flygfarbror. Och alltså alla som var med i den här kursen skulle få en flygutbildning utav honom. Så det, när kursen var slut, då var det en lottdragning vem som skulle få den där flygutbildningen. Och bara en, jag vet inte hur många hundra som var med i det där. Och jag vinner det där priset utav Olén. Och jag skulle till Eskilstuna på den här kursen och flygutbildning. Då hade ju kriget i Finland brakat loss. Och 14 dagar innan jag skulle iväg. Jag hade ju begärt tjänstledigt ifrån jobbet. Och jag hade fått en lista på vilka som skulle vara med. Och då var det ett gäng grabbar ifrån Finland. Och bland annat var president Kallios son skulle vara med på det här. För de skulle utbildas för krigsflyget i Finland. Ja, då ringde de från Kungliga Svenska Aeroklubben som var ansvariga för det här. Och då sa de, har du gjort rekryten? Nej, det har man inte gjort när man är 19 år. Inte. Ja, det var synd det. För nu har det kommit en ny bestämmelse att de som utbildas här i Eskilstuna, de förs över direkt i flygvapnet som reservförare. Jaha. Så då får du inte komma med den här gången. Ja. Och då var jag så pass förbannad så jag gick och mönstrade fast ett år för tidigt då. Man mönstrade vid 20 den tiden. Och mönstrade var 19. Ja, då blev jag uttagen som befälsutbildning på I1 i Stockholm. Tack så mycket, sa jag. Det är krigstider och så man ska hamna i fan, då blir man ju kvar där länge. Ja. Då sökte jag flygvapnet, alltså helt enkelt. Sökte värvning i flygvapnet. Ja. Och jag var antagen direkt dit i första mars 40 åkte jag in där. Och 14 dagar efter när vi kom in, då gick tyskarna in i Norge. Ja. Och då fick vi väckta 4 på morgonen. Skulle ut och lära oss att ladda karbinerna och fick 50 skarpa skott. Ja. Ja, då trodde de att här kommer tyskarna vilken dag som helst. Så det var många som var nyinryckta och var lite spända, så så fort det var någon, vi hade ju, fick utpostering runt hela flottiljområdet där, Hägernäs. Uh-huh. Och du vet, var det någon hare som skuttade omkring, då smalde och sköt dem, vet du. Det var hejvilt. Ja, det var 3 år på F2. Min utbildning som tekniker där, det var 3 år, va? Uh-huh. Så när det gick ut, Då hade jag under tiden varit med och byggt det första glidflygplanet för segelflyg. Jaha. Och flygvapnet skulle börja just med segelflyg då 42. Och då vart jag från F2 uttagen till att vara med en kurs på Skarpnäck. Där vi bara höll på med segelflyget en hel månad. Det var ju helt fantastiskt. Och vi hade en riktig veteran inom flyget, kapten Sven Åblom, som var ju den första postflygaren åt ABA. Ja. Ja, han
han var chef för det här, och det var ju fantastiskt bra. Och när kontraktet bit gick ett ut, då tyckte jag hade en officer där som jag hade varit mycket haft kontakt med. Men ska du sluta, sa han, du ska ju åka till Ljungbyhed nu. Ja, men det kan man aldrig lita på, för det var en kapten där som man kunde aldrig lita på riktigt, om man fick åka eller inte. Så jag sa nej, jag skriver inte på en ny kontrakt. Ja, då var jag inkallad 6 månader. Ja. Och skickad till Västervik och fick vara stationsunderofficer för en rörlig flygdivision. Och vi ombaserade 9 gånger på de där 6 månaderna. Det var jobbigt det. Och ja, så det var slut. Då kom jag hem till Södertälje och jag var erbjuden jobb på en experimentavdelning på Scania. Och han bara började där, så ringer det. Då var det Arenberg som ringer ifrån flygförvaltningen. Då hade de här stora bombningarna. Det var 43 det här, va? De här stora bombräderna över Tyskland. Och då började de plan som inte tog sig tillbaka till England, de stack ju över och nödlandade i Sverige. Och då hade Arenberg blivit utsedd. Då hade de bildat en ny haverisektion i flygförvaltningen. För så det finns ju ingen som tar hand om de här planen som kommer. Utan han blev utsedd som chef för det där, och han fick välja ut folk. Vi var 3 stycken som hade muckat från Estfo som han kände. Och vi 3 var erbjudna jobbet att åka till Bulltofta i Malmö. Och liksom var ansvariga för omhändertagandet utav plan som kom. Vi fick ju skriva skaderapporter och sen fick vi ansvar för 40-50 amerikanare som hade varit internerade här i Sverige. Och fick komma dit ner och jobba åt oss. Och plocka, ja. Vet du, kom de här stora bombarna som var skadade. Motorer, vingar var sönderskjutna. Och vi fick ju en hel skrotgård där. Och det plockades delar ifrån den ena kärran till den andra. Och reparera de där. Och när de var klara så flögs de över till Västerås. Och detta pågick, och det kom ju både engelska och amerikanare, mest stora, de här B-17 som finns med i min film där. Och det kom, sen sista krigsslutet där, då kom ju tyskarna rymde från Norge. Med alla möjliga kärror, bland annat stora flygbåtar och grejer, och kom de med. Men När fredslutet kom, då var det ju tvärstopp med det här, och då vet jag, då kom Albin ner till Malmö och sa, ja, nu ska vi gå igenom det här, hur vi har det med mycket maskiner vi har här nu. Och han sa, efter mina papper så ska vi ha 138 flygande fästningar som är stridsklara. Står i Västerås som vi hade kört ut. Men sa han, när jag kommer hit så upptäcker vi har en för mycket. Så han står ju kvar här på fältet som faktiskt går att flyga med. Ja. Men vad ska vi göra åt det, sa han. Har du ingen sommarstuga tom någonstans vi kan köra iväg dit och buklanda så du får en sommarstuga, sa han. Ja, det var ju dumt. Man skulle ha tagit rätt på den då. Och naturligtvis, till exempel, det finns ju ställen i Amerika där de har vid bensinstationer har de såna här gamla flygande fästningar, står och har kafeteria i dem där. Så det kunde vara kul att ha haft.